Nee. Dit is verschillend. Nee. Verschillend. Nee. Verschillend. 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 Scenet till att få någonting gjort och att det går fort. Det är av yttersta vikt att ni gör det ni ska. Så gör det snabbt, effektivt och gör det bra. Vi har nu nått ett vitalt moment för vår patient. Denna behandling ska snart kunna ge resultat. Utan något som helst. Men tänk på vad du gör nu och riskerna hon tar. Tänk på om något går fel. Vet att jag vill tro dig. Min plan är åtart. Du ser vad som sker. Och jag orkar inte mer. Jag är beredd att acceptera att uppnå frihet. Kommer kräva av det syndiga manér. Jag vet i min män sexuell fjällen och gäver dig själv. Ta det lugnt, väldigt lugnt. Denna totala förljugenhet vill ändå se. Till varje pris ska ni mörka er hemlighet. Men alla hör, alla ser, alla vet. Oh.